Vad ska du göra nu? Fixa till fisken. Nu kokar jag som bara den. Lina häller av potatisen och lägger upp kokta ärtor i varsin skål. Vad tror du gästerna kommer tycka om det här? Jag tror Oskar kommer älska det. Olle med. Det är Susanne som jag inte vet riktigt. Hon har lite svårt med fisk, men jag tycker att den ser fin ut. Lina lägger upp fisken som fått puttra i den krämiga såsen i 15 minuter. Så nu bjuds ett bord. Till varmrätt är det Linas gamla kompis Jannes abborrgryta i krämig sås. Serveras med kokpotatis och små ärtor.